dias, já. É tipo, olha, este passo está só nem com o é mais do que o gato está vivo. Gott att kunna komma till honom. Du vill jag ha bänken och i telefonen. Det var bara en dröm. Du säger att det var det inte. Sjönt var det en dröm. Jag som du är en arbetsgivare, man vet om du är klar att utföra ditt arbete som hemma i sjukrasister. Är du färdig och tullig att ditt arbete? Nej. Nej, jag är klar. Du säger du vill åter till Hanna. Ja, jag vaknar vackert var övrigt. Jag vill gärna ha dig fram. Hur så gånger du har ötne? Hur ser du hon då? Jag är så gott hon. Hon har några viker efter ganska. Eller det är. Okej. Gäng där, några länka turer. Vad det friska luft. Det är gott för sin. Hallå, hur ser det ut? Vad får ni? Hur ser du då? Hon svälta över här inne senast. Du ska få hjälp mig. Det var så lite. Du vet, du kan alltid ringa till mig om det är en RF. Tack. Fäcks du honom? Du vet gott att du ska dräcka. Fäckst du henne? Nej, något. För ursäntjena. Jag vet inte hur. Men det måste inte ut. Det var böla mest där ute. Men så sa jag att lite skepelse kunde möta mig. Det var lika som åkert älte det. Åkert mist. Jag lät vända dig upp. Och lovade jag någon inom. Men så var han borst. Det måste ha drömt. Det är inte några drömmar. Hygg, vänta er en upp.
Ger så väl. Nej, jag kanske tänker matröven. Inte tvattla. Du har bruk för någon extra. Jag finns henne från mamma och mina. Allt för nej. Mammen ska inte ha henne. Och jag vill unga arvingar. Hur du bad? Fyrste fyr. Jeg aborterer jeg. Da var jeg i fyrstand og vik. Bokeren var skjønnelig. Og jeg tjekk i strammen kjølgen. Så alle skulle du suttje da. Og Håkon. Han var så pava stolt. Det samme hendte i hele seks ferier. Håkon var fra meg. Da lakene sier at jeg måtte takke lumøren. Jeg er jo kjent, så jeg antar. Men nå var det ikke noe sant. Sjukan är lång och sprötsen. Jag vill alltid vara bänken för jag dödjer ju ensam. Du måste inte låta mig dödjer ju ensam. Nej. Folk, de livet vi gjør og tar av badene. Vi er badene leser. Vi er dødja bæ. Torda? Torda, svev du? Thank you.
cykla med Hallmar? Nej, vad cyklar jag? Han säger från Kolland storm. Det är här ankan vi. Jag ska bli så kallt ju så illa att man cyklar här för nian. Hör, hvis du cyklar nu? Så nu har vi det sikkert Arne Ødden, og så nå har vi det etter. Nei, Rossi, vi kunne ikke sikre det at han sier fra stormet. Men jeg må til Halmar. Nei, nei, det blir ikke til. Men jeg må i rom. Hvis jeg betalte deg, så er det ikke fyrt. Nei, det blir ikke til. Vi kunne ikke sikre mer. Rossi, vi sikre etter morgen. Men du skiler ikke, jeg må av sted nå. Rossi, kom etter morgen. Ja, vi må fra i rom nå. Jeg kan ikke vette det. Kom etter morgen, da fer vi. Nei, vi fer ikke annet, han tror i rom, og så. Sikre morgen, kom etter hva. Härifrån. Hon får stå. Jag får jag dött. Vi måste ändå. Yes.